När spindeln spinner uppåt är sorgen nära. Väggsmedens knäppande lockrop i väggen är bara dödens tickande klocka. Faller snö på grönt blad, måste sorgfloret fram. Och ogräsar marken om sommaren ska du bädda din säng. Fastnar foten i dörren är det vän du klämmer ihjäl. Rycker det i ögonlycke är det dödsängeln som bebåder att vännen strax ligger lik. Om kniven og gaflen ligger i kors med æggen utørt, bliver det straks begravning. Om mat falder ur munden medan du tugger, sporer du lig. Om du ligger og æter, får du sita og du. När barnet kryper på alla fyra med en duck över huvudet, vankas du ta huset. När barnet slamrar och leker med griplock, ringer det sina föräldrar i graven. Vaxe dina ögon brassamment, badar en valsam de. Är dit fast högt, omkommer du jolika. Mjölar du distert, far du strax sporja lik. Hungra inte, det är dödsmålet som väntar. Ris inte, du dör vid ankomsten.